Tja, det här är Tobbe och Torkel för första gången på DAE. Yes, välkommen. Idag så ska Torkel visa en ny pryl han har köpt in. Vad är det? Det här är en snabbladdare till AR-15-magasin. Man laddar en patron ner i magasinet per sekund. Så att det går snabbt och smidigt att ladda dina magasin. Vad tar den mer för magasin? Utöver AR-15, det är ju alla dess kloner, typ till AK-5 CSR. Det låter bra. Visar vi hur den funkar. Fyller på med patroner. Kör vi igång. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu ska vi se här. Jajamän, då är det magasinet fullt. Toppa ett nytt magasin. Där. Nu är det fyllt det också. Jävligt smidig, gjord i aluminium. Känns stabil som fan. Den här ligger då som en artikel på hemsidan och information om den kommer upp på artikelns beskrivning. Mm. Man kan påpeka också att produkten är ITAR-reglerad. Så att jänkarna vill inte släppa ifrån sig den utan alla möjliga tillstånd. Hur många sådana har du just nu? 6 stycken. 6 stycken. Shoppa. Make it simple. Precis. Ja, tack för oss.